I den här videon så kommer du få se när jag och min mamma är hos morfar, aka hennes pappa. Och vi är där för att hjälpa honom starta upp en loppis. Så att han ska få sälja av de grejer som har varit för mycket. Och även hans tjej Helena ska också sälja av grejer. Det är jättebra att hjälpa dina familjemedlemmar med olika små saker. Så istället för en present, gör något aktivt. Till exempel, du kan dammsuga hos dem. Jag skrubbade morfars veranda. Det blir man jätteglad för. Saker som de kanske inte har sett eller tänkt på. Eller inte har kunnat göra för att det har varit för mycket saker på listan eller någonting. Så fixa någonting som kan glädja din familj och din släkt. Nu kommer väntförningen igen. Nu blir det fint här på krönet. Lite hänsyn för repa, tack då. Nu ska vi handla på Ölands köpcenter. Hallå? Hej. Idag blir det tacos. Nej, det får bli imorgon. Imorgon? Imorgon. Helena skulle bjuda på med lax och... Lax och dillpotatis. Ja. Det får bli imorgon. Där borta är Ölandsbron. Grumligt före. Lite vitare efter. Ser man skillnad? Här är ognuggat. Där är uppegnuggat. När man har jobbat på, då får man unna sig lite. Öppnat loppis och nu ska vi öppna the perfect day. För en perfect day. Nu är det buffé! Nu kör vi! Ja. Ett, ska jag skjuta den? Nej. Ett, ta det lugnt. Två. Nu kommer en bil. Wee! Det var den sista. Det var Filip. Ja, det var bra Julia. Det blir ingen tippning på det hela, men... Oj, där har jag lämnat hela utrustningen från mig. Lossa de här etiketterna så kan du... Oj, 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 hoppla hej, där var det mycket. Det gjorde du perfekt. Hej morfar. Får du vinka? Helena? Hej. Jag älskar dig. Älskar jag också. Jag har en liten challenge till er. Gör upphopp eller armhävningar. Vart den är, klockan hel, varje klockslag. Så gör 5 upphopp, gör 5 armhävningar. Vågar du vara med på The Challenge? Jag ska försöka göra den. Jag tycker det låter jäkligt kul. Jag kom på det själv. Mamma, kan du twerka? Nej, det funkar inte så bra. Nu kan du nog hänga ryggsäcken. Ja, den ja. Jag trodde det var dem du pratade om. Ja, men det är rätt. Här har du med en skruvse längre bort. Så fin tallrik, morfar. Oh. Och det är Helena som har gjort. Jag råkade nog... Brände du dig? Nej, jag råkade nog slå emot knogen det allra sista, tror jag. Mamma har alltid sagt att vi har bra läkekött i familjen, men det var bara för något år sedan. Nej, förra året, som mamma sa att det var bara påhitt. Och tills dess trodde jag på det.
Nej, men alltså jag tycker att vi har bra läkekött. Och det hjälper för bara att man vet och känner. Varsågod, nu har jag tagit gratäng så vi kan börja äta allihopa. Placeboläker. För då känns det som att allting går jättebra. Jo. Wow, hundra följare! It's passion. In the darkness, you might find the passion. The passion to live, to dance, to eat, to sleep. Aj! And the brännässlorna. Vad skulle du tycka var jobbigast om jag löp på nätet? Om du säger krasch under bilen. När jag backar. Nej. Finns det någonting som du verkligen skulle tycka att, nej men det här får inte jag lägga upp? Schysst att ta det direkt. Vi tar det lite då och då tror jag. Hon vet inte än, men hon kommer komma tillbaka med det svaret. Jag återkommer. Men det du tänkte var att jag är så ansvarsfull ändå. Jag undrar om du är tillräckligt snabb för att fånga din dator innan den ramlar ifrån dashboarden. Ja, det var bra. Man mår bra till allt. Lite asking baby. Yes. Apropå att man kanske kan lägga upp saker som är, kan anses som skämmigt. Att ta hand om sig själv och säga till sig själv att man är fin. Även om man kanske inte är självsäker. Vad du menar när man utmanar sig själv? Man gör någonting man inte vågar egentligen. Men man gör det ändå för att utveckla sig. Hur blir det då? Vad skulle jag fråga? Nu tappar jag helt bort. Du menar om folk känner att det är fritt fram att hacka på en för att man visar upp någonting så att det ser ut som att man har självförtroende? Ja, jo, men typ så. Fast man egentligen gör det och man är jätterädd. Ja, kanske inte rädd men väldigt nervös på vad man ska få eftersom det kanske inte är det man egentligen känner. För det är en stor utmaning att man vågar göra det trots att man inte känner sig trygg eller bekväm egentligen. För man längtar efter att testa. Ja. Att fånga sig själv och göra sig till lite. Alltså, testa att vara utanför gränserna lite. Att få sminka sig, att få teaterapa lite. Dansa fult. Dansa fult. Det tycker vi om. Fast mamma dansar inte så fult. Nej, vi dansar bara. Ja, hon dansar line dance. Yeah. Så, vad kan du göra för att stötta upp dina familjemedlemmar? Kan det vara någon syssla? Kan det vara någonting på deras avbockningslista som de vill hjälpa med? I don't know. Fråga dem. Så det är jätteskönt att kunna få hjälpa till. Och jag tror att din familj kommer bli glad när du frågar. Du kör kamera, jag kör bil. Okej. Här kan du faktiskt sitta. Ja. Nej, men nu vill den inte alls. Vad är det här? Den kanske är för torr. Ett slick så är det fast. Det är Bostads glassbar. Ett slick så är det fast. Nu har vi i alla fall med.